Hej på er! Innan solcellsinstallationen så tänkte jag förklara skillnaden. Det finns två olika solcellsregulatorer. Och i den här videon tänkte jag förklara vad skillnaden är mellan MPPT och PWM solcellsregulatorer. Och här är en bild på en typ av MPPT solcellsregulator. Vad är då MPP-teknik? MPPT står för Maximum Powerpoint Tracker och det är en teknik som används för att eliminera spänningsförluster mellan solpanel och batteri. Och man brukar tala om effektökningar upp till 35% med hjälp av MPPT-regulatorer. Men det betyder inte att regulatorn trollar fram extra energi ur solpanelen utöver den angivna effekten. Nej. En solpanel med effekten 100 watt ger normalt bara 65-85 watt. Och varför ger inte solpanelen 100 watt då? Jo, anledningen till det går att finna med hjälp av Ohms lag igen. Och det är batteriet som är boven i det hela. En solpanel med toppeffekten 100 watt ger normalt 17 volt och 6 ampere, vilket blir cirka 100 watt. Men vad händer när man ansluter den till ett batteri med spänningen 12,5 volt? Så enligt Ohms lag igen, P är lika med U gånger I, blir effekten 12,5 gånger 6, 75 watt. Har man ett batteri som tål djupurladdning och som kanske ska börja laddas från en spänning på bara cirka 10,5 volt, blir det ännu värre. MPPT-regulatorn är då räddningen. Vad egentligen MPPT-regulatorn gör är att den jämför solpanelens och batteriets spänning och beräknar den punkt där maximal ström erhålls och anpassar spänningen till batteriet efter detta. Och vid batteriladdning är det ström in i batteriet som räknas och inget annat. Och minst förluster får man om laddningsspänningen bara ligger strax över batterispänningen. Och med tanke på det vore det bäst om solpanelen gav cirka 14,5 volt och inte 17 volt. Att solpanelen ger en spänning på 17 volt beror framför allt på dess känslighet för värme. Och eftersom spänningen sjunker vid stigande temperatur och solcellerna är det nödvändigt att ha en viss marginal. Annars finns ju risk att solpanelens spänning sjunker till samma nivå som batterispänningen och då slutar den ladda. Så att det är bättre effekt vintertid vid sjunkande temperatur hos solceller, vilket sker vintertid när det är kallt ute. Då ökar spänningen från solcellerna och spänningsskillnaden mellan batteri och solpanel blir ännu större än på sommaren. Hög spänning från solpanelen innebär stora förluster och därför gör en MPPT-regulator ännu större nytta vintertid eller vid kallt väder. Ja, och vad är då PWM-teknik? Och ni ser här på bilden en typ PWM, solcellsregulator. PWM står för Pulse Width Modulation. Och det betyder att dessa regulatorer sänder korta laddpulser i snabb följd till batteriet. Och är batteriet urladdat sänder regulatorn ut långa pulser i ett tätt intervall och laddningen blir nästan konstant. Till ett fulladdat batteri tickar bara korta pulser i långsamt tempo för underhållsladdning. Moderna PWM-regulatorer är ofta tre- eller fyrstegsregulatorer, vilket innebär att batterierna laddas i olika steg för en så hälsosam laddning som möjligt. PWM-regulatorerna saknar dock MPPT-regulatorns effekthöjande egenskaper. Här blir det istället batteriet som bestämmer spänningen med de förluster det innebär. Och som det låter så är det också prisskillnad mellan MPPT och PWM solcellsregulatorer.
då MPPT-regulatorn är såklart dyrare. Ja, jag hoppas jag rätt ut frågetecknen med denna video gällande vad det är som skiljer sig åt mellan dessa solcellsregulatorer. Okej, glöm inte att prenumerera på vår kanal då jag kommer med jämna mellanrum med fler matnyttiga videor åt er. Eller lämna gärna förslag på saker som ni eventuellt undrar över, så gör jag vad jag kan för att ordna en video för det. Ha en fin dag igen och ta hand om er.